Benjamin Ingrosso är trött på Biancas bikinibilder, här ryter han ifrån. Att Bianca Ingrosso är utomlands är det få som missat, menar brorsan Benjamin Ingrosso. Se syrliga piken till syran efter bikinibilderna. De som följer vår allas Bianca Ingrosso, 29, på sociala medier har nog inte missat att hon är iväg på semester. I snart 2 veckors tid har hon varit iväg till lyxiga Tulum, Mexiko. Där har hon tagit sig lite välbehövlig vila tillsammans med sin assistent Emily Fula samt vännerna och tillika kärleksparet Rosanna Charles och Saga Frisk Sundberg. Även om Bianca aldrig riktigt helt inte jobbar, så har man ändå kunnat se henne unna sig mycket skönt strandhäng. Något som inte missats av flera manliga strandbesökare som på flera sätt försökt få hennes uppmärksamhet. Följarna chockade över Bianca Ingrosses OS semesterbilder. Det är dock inte det enda från Biancas resa som folk har reagerat på i sociala medier. Efter en TikTok hon lade upp var det många följare som chockades över att hon höll en vape, elektronisk cigarett. Och så förstås, bikinibilderna. Bland de första Bianca lade ut från resan möttes direkt av en hatstorm, varpå hon själv i nästa inlägg bemötte kritiken. Åka utomlands och bära bikini lika med tecken samma hatstorm om och om igen. Men jag har det bra om ni undrar, skrev hon då på sin Instagram. Även mamma Pernilla Wahlgren, 56, gav sig in i fighten och försvarade sin dotter i podcasten Wahlgren och Wistam, där hon menade på att det väl är fullt rimligt att gå i bikini när man är på en strand. Benjamin Ingrosso om Biancas bikinibilder, softa lite. Nu reagerar en annan i familjen, inte lika stöttande. Brorsan Benjamin Ingrosso, 26, snäser nämligen ifrån lite, som syskon kanske bör, i ett meddelande till syran. Det är Bianca själv som lägger ut den privata konversationen mellan syskonen, där det verkar som att hon bett honom om smakråd, kring vilken av de olika bikinibilderna som var snyggast. Första, svarar först Benjamin, tätt följt av. Men du kan softa lite mer bilder nu. Vi fattar att du är utomlands. Bianca svarar att hon har över 800 bilder kvar så än ett tag kan vi vänta oss många bilder. Till skärmdumpen som visar deras konversation skriver hon syskon kärlek, och i kommentarsfältet skrattar Benjamin följt av ett rött hjärta.